Hej alla Flamingo-fans! Dennis Janebrink här. Jo, nu har vi släppt en låt till ifrån en fullserie som kommer lite längre fram. Och den heter Mitt liv har fått en helt annan mening. Och jag tror att många känner igen den. Det går att lyssna på den på Spotify. Så du bapsidamdam, du bapapam, du bapsidamdam, du bapapam. Du-ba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 -